Carina Sjöholm, museichef. Välkommen hit till vår studion. Och tack, stort tack. Grattis till priset. Tackar, tackar. Det går ju inte att inleda en sån här intervju med någonting annat än frågan, hur känns det? Det känns ju underbart och också en lättnad, för det kändes inte alls givet att det var Sjöfartsmuseet Akvariet som skulle ta hem det här. Det gör ju så mycket bra museiverksamhet runt om i landet, så att goda konkurrenter. Men vi är så stolta, såklart. Och du har en till sån här hemma. Det är ju samma som vandrar. Det är samma, just det, så är det. Så vi har fått låna den förut. Du vann 2014. Ja, på Göteborgs stadsmuseum vann 2014. Ja. Årets museum, men också årets utställning. Så det var lite av en dubbel. Ja. Mm. Så du är egentligen lite blasé? Nej, man blir inte blasé på det här. Det är underbart. Vad betyder det här priset för er? Det är ju ett kvitto från våra kollegor från vår bransch. Att vi har gjort ett gediget och stort arbete och att man har uppmärksammat det som vi har kämpat med i flera år. Så vi har haft fantastiska besökssiffror, ett jättebra gensvar från göteborgare och från hela Västsverige, uppenbarligen resten av landet. Men det här är ju ett kvitto från, som sagt, från kollegorna. Ja. Och det smäller högt. Det ger oss ett självförtroende att jobba vidare. Ni har ju genomgått ett enormt förnyelsearbete på ert museum. Ni har byggt om, byggt nytt. Vad skulle du säga, vad har varit den viktigaste komponenten i det här förnyelsearbetet? Vad är det som har gjort det så framgångsrikt? Dels i grunden handlar det projektet om att uppdatera våra lokaler till 2020-talets museiverksamhet, alltså de behov vi har idag. Det är en 90-årig byggnad och det handlar om säkerhet och tillgänglighet och besöksupplevelser. Men sen har vi ju arbetat om vårt varumärke, så att säga, vår profil. Tagit fram en ny idé om vad vi är och vill vara i framtiden och hur vi ska jobba. Det har varit ganska intensiva diskussioner i personalgruppen, så att det här är någonting som hela museet har jobbat med. Och när vi väl hade landat det så har det legat till grund för också vårt nya målgruppsarbete och vårt innehåll i basutställningar och tillfälliga utställningar. Och så har vi jobbat fram nya akvarier och så vidare. Så att grundstenarna var väldigt mycket ett inre arbete i personalgruppen. Och ni hade publikrekord förra helgen? Ja, i lördags hade vi publikrekord. Mm. Mm. Hur många var det? 3875 personer på en dag. Ja. Mm. Ni har haft ett väldigt tryck på er sen ni öppnade. När var det ni öppnade igen? Vi öppnade den 10 december 2022. Just det. Och första året, alltså 2023, så hade vi mer än dubblat våra besökssiffror gentemot innan stängning. Men det är klart att det var nyhetens behag väldigt mycket första året. Men det ser ut att bli en väldigt positiv utveckling också i år, får man säga. Mm. Det hänger i lite grann. Relevant, inspirerande, kunskap och bildning är de kriterier som juryn har utgått ifrån. Vad är det som gör att ni har ringat in de här begreppen? Jag tror att vi både jobbar med relevant och aktuella frågor. Vi jobbar med havet väldigt mycket som utgångspunkt. Vi jobbar med saker som klimat och biologisk mångfald och lärande kring det. Men vi jobbar också med den maritima kulturhistorien, alltså sjöfartshistorien i Göteborg som stad. Och jag tror att det är fortfarande en viktig del av stadens identitet. Och den engagerar många människor och uppenbarligen inte bara göteborgare. Då. Nej. Ni är den 28:e pristagaren. Eller 27:e om man se på era tidigare pris. Men vad ska man göra för att bli årets museum? Jag tror att det som karaktäriserar årets museum, alltså de vinnare som jag känner till, det är att man inte bara har jobbat med yta och fina lokaler eller så, utan att man också har jobbat med ett stort förändringsarbete kring den egna arbetssätt, liksom visioner och idéer, och dela den tillsammans som personalgrupp. Gjort det från grunden. Ja. Precis, jobba från grunden. Hur firar ni det här? Vi ska fira med våra kollegor från Göteborg lite grann om en stund här i eftermiddag. Men jag vet att i Göteborg så firar man redan. För vi hade faktiskt bestämt att vi har inte firat nomineringen ordentligt. Så att vi hade bestämt att oavsett om vi vinner eller inte
så firar man idag på Sjöfartsmuseet Akvariet med tårta, och jag antar att det firandet kommer fortsätta även efter arbetstid idag. Det kan man tänka sig. Ja. Stort tack Carina Sjöholm, och grattis än en gång till det här priset. Tack för att mycket. Du var med här i vårstudion.